28 för Matte 2B. Matte 2B ser vux och Matte 2A är 23, 28. Undersök ekvationen x upphöjt till 2 plus 2x plus 4p minus 11 är lika med 0. För vilket eller vilka värden på talet p har ekvationen inga reella rötter, två lika stora reella rötter, en dubbelrot, det vill säga två lika stora reella rötter. Ska vi titta på den och vi ska använda PQ-formel också, lösningsformel för den också. Ska välja en penna. Så har vi den här då. Ska vi titta om vi kan göra med A. Inga reella rötter. Eller vi måste läsa den med PQ-formel först. Vi har, skriver vi här. P är 2 och sen Q är 4P minus 11. Det är lite tokigt att ni har olika ni har 2P på två stycken P på olika, som har olika betydelse. Men det får vi ta den som det är. Så om vi ska titta här nu då. Vi har X är lika med P som är 2. Alltså negativ där, dividerat med 2. Plus minus roten ur. Vi har 2 igen, dividerat med 2. Upphöjt till 2. Minus Q då, 4P minus 11. Lite längre kanske så att det ser inte ut som multiplikation. Okej, varför har jag lagt dem i parentes där? För det är två termer. Om det är en term, det är ingen betydelse. Så har vi negativ 1. Plus minus roten ur. Vi har också 1 minus 4p minus 11. Den säger så här. Om inga reella rötter, det betyder att här inne blir det negativ. Alltså, det måste vara mindre. Det måste vara 4p minus 11. Måste vara mer än 1. Så därför att om det blir mer än 1 så blir det negativ. Så ska vi skriva här. Ska vi skriva här nu A. Då har vi A. Då har vi 4p minus 11 måste vara större än 1. Och det ska vara p-värden ska vi ha ju. För vilket eller vilka värden på p, att på talet p, så vi har plus 11 där, plus 11, så har vi 4p är större än 12, och sen dividerar vi med 4, så vi måste säga att p är större än 3. För att den här inuti här blir negativ, så att det blir inga reella rötter. Det måste vara p är större än 3. Så om vi provar större än 3. Så har vi 4p. 4 gånger 4 minus 11. Det blir 5. Så 1 minus 5 blir negativ då. Så vi tittar på vad de vill i b. Två olika sorter. Olika rötter. Två reella rötter i b. Vi tittar på den också. Så har vi B. Det vill säga, den som är inuti här är mer än 0. Okej? Okay? Mer än 0. Så det måste vara större än eller mindre än det blir mindre än 1 då. Istället så har vi. Därför att om vi har mindre än 1 så får vi negativ där. Så negativ gånger negativ, det blir positiv. Så har vi mindre än 1 istället. Så har vi 4p minus 11 skulle mindre än 1. Så har vi 4p plus 11 där igen. Plus 11. Och mindre än 12. Då har vi p. Och där har vi p med 4. Så p är mindre än 3.
Ska vi prova mindre än 3? Ska vi prova med 2 till exempel? Så har vi 4 gånger 2 är 8. Så får vi negativ svar här. Så 1 plus blir det. Därför vi har negativ här så blir det positiv istället. Så blir det större än 1. C då ser så här. Det var en fråga i C. Jag kan skriva här C istället. En dubbelrot, det vill säga, är att det finns ingen här. Alltså, ni har bara den här. Det finns ingen plus, minus, ingenting, eller noll. Så det måste vara, den här gången måste vara 4p minus 11 måste vara lika med 1. Så får vi plus 11. Plus 11. Det är lite konstigt med min. Det är lika med 12. Med min smartboard just nu. Så jag är lite försiktig. Så har vi p är lika med 3. Alltså det är lika med 3 istället. Vi ser. P är lika med 3 istället. Så om det är exakt lika med 3 så får vi 0 här inne. Så 4p, så 4 gånger 3 är 12 minus 11 är 1. Så 1 minus 1 det blir 0. Så det blir ingen här. Ni har bara en rot. Minus 1. Det var den som de vill att ni ska tänka i C.